3 eller 3 Så ni ser här, ni ser grafen där. För funktionen y är lika med f av x. Gäller f av 3 är lika med 16. Och att f av negativ 3 är 4. Grafen till derivatan f' ser ut så här, som ni ser där. Så i den här grafen, min y är lika med f' x. Det är inte f av x. Okej? Jag ska ta en annan penna, det är för starkt den där. Det är svart. Så om jag har x där, och f' x, och sen f av x. Det är jättebra den här schemat, alltså tabellen. Så att ni ser verkligen vad den är. Så om vi ska börja med den här punkten, alltså 0 och negativ 3. När x är 0. Tvärtom. Tänkte väl att någonting är fel. 3 och 0 är det. Negativ 3 och 0. Så när x är negativ 3. Naturligtvis. Fel också där. Menade jag. Så f' x är 0. Alltså när f' negativ 3. Då är det 0. När f' är 3, då är det 0 också. Så har vi 3 där och 0. Och då hade vi också krav, de gav också någon information i problemet. I uppgiften, f av 3 är 16. Där är 16. Nej, 16 där. F av 3. Och f av negativ 3 är 4. Så skulle det se ut. Och sen före 3 som ni ser här. Här. I på den. Eller f' på den är negativ. Så har vi negativ där. Men mellan 3 till. Negativ 3 till 3. Då i på den är positiv. Alltså alla i här är positiv. Så vår f' är positiv. Och sen blir det negativ igen efter 3. Så vår graf skulle se ut så här. Så. Och sen så. Skulle se ut så. Där. Vår funktion. Alltså vår f av x. Är. Skulle se ut så här. Vad är frågan? Vilken tecken om växling har f' vid x är lika med negativ 3? Och det är från negativ till. Positiv. Det där. Så jag ska skriva från negativ till positiv. B. Vilken tecken av växling har f' vid x är lika med 3 som från? Hoppas att det här som de menade. Positiv. Till negativ. C. Ange för grafen till f maximipunktens och minimipunktens koordinater. Så maximi punkten. Så ser vi där. Det här är det maximi. Så har vi 3 och 16. Och minimi. Då har vi negativ 3 och 4.